Ja, men tjena, nu ska vi göra en 50-50 challenge på Nocco igen. Vi ska göra Sunny Soda versus Nocco Cassis. Vilken jag ska välja på gör mest superproblem. Ja, vid 20 sekunder så börjar jag. Då har jag 30 sekunder på mig att välja av de här två. Nu har jag till 50 sekunder på mig här. Jag kommer nog välja Sunny Soda är inte lika superproblem. Jag är mest superproblem här. Så egentligen blir det väldigt enkelt. Den här är den godaste sen. Det här är mina två favoriter. Den här är näst godast och så här godast. Jag kommer nog välja Cassis. Cassis för den här gången. Summer Edition 2. Cassis, Summer, jag kallar den bara för Cassis. Det är ju deras Cassis. Jättejättegod. Då blir det Cassis jag ska dricka. Otroligt. Ja, men då får jag tacka er som tittar på denna snabba 50-50 challenge-videon. Så säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, se på din kanal, dela sig med sina. Och drick Nocco Cassis om ni tycker om det. Kommentera om det är er favorit. Så ses vi. Hej då.